Hej, mina damer och herrar. Fastkedjad kvinna skakar om Kina. Publicerat idag klockan 15:57 på P1. En fastkedjad kvinna som fött 8 barn har skakat om i Kina, där händelsen delvis överskuggat det pågående vinter-OS. Kvinnan misstänks ha blivit kidnappad för över 25 år sedan och ska enligt lokala myndigheter lida av psykisk sjukdom. Jo tack, det är precis så håller de på, kineserna, de styrande, och säga. Och det är väl inte underligt att hon blir psykisk sjuk när hon utsatts för tortyr. Händelsen har satt ljus på Kinas problem med människohandel. Fallet har exploderat i kinesisk sociala medier. Ett beslut från provinsmyndigheterna att utreda saken fick 150 000 kommentarer på mindre än ett dygn på mikrobloggen Weibo. Björn Bjurberg, Kina, korrespondent. Och då vill jag bara säga så här till den här, alla de som gillar det kinesiska samhället, där det pågår djurplågeri och allting. Men nu gäller det den här kvinnan. Vad är kvinnosakskvinnorna? Vad är de kvinnorna som ingen har jag hört som har fördömt det här? Det är förbannat stor skam. Och den här Kirna-pojken, vad säger han nu? Om han ens vågar lyssna på detta och läsa någonting överhuvudtaget. Han sitter väl bara vid sin dator och trycker på sina knappar och har sina fula kommentarer på vi som säger, försöker att säga sanningen. Prenumerera, det är gratis. Och tryck på klockan så får ni nya anvisningar. Hej då.